Hej Pierre och hjärtligt välkommen till Nissan City Weather Report. Ja, jag blev lite konfunderad först när jag fick ditt mail. Glad men konfunderad, för jag är ju ändå världens gladaste och mest positiva väderman. Du skriver ju bara Lönsås. Jag tänkte, var i detta fantastiska land Sverige ligger Lönsås? Och kan du inte ge mig lite mer kött på benen? Vad finns det i Lönsås? Så jag begav mig till Wikipedia för att ta reda på allt som stod om Lönsås på Wikipedia. Och det kommer här nu. Så här står det på Wikipedia om Lönsås. I Lönsås finns Lönsås kyrka. Slut. Ja, så jag antar väl att vi ses på söndag, Pierre. Ha det bra!